Nummer 48, det är Marianne Näs med sin krossa, en Ossi. Hon tävlar för Österåkers brukshundsklubb och vi önskar henne lycka till. Nummer 51, 53 och 54 håller sig beredda. Jag blev förvånad. Jag går till lätt. Jag vill ha lätt. Och där gick Krossa och Marianne i mål med tiden 42-22 och 15 hinder.